Jag gillar smak, jag gillar doft, jag gillar färger. Jag har i mig passion, jag vill visa också vad jag kan. Ja, men det är färdigupplagt. Ja, det är det. Vad har du lagat till oss då som vi ska få prova? Humans fisk, café de Parisos. Vad är det för fisk? Norsk fisk. Är det? Norsk. Det är norsk fisk. Det är norsk fisk, ja, men vad är det för sorts fisk? Är det torsk eller lax eller är det sej eller vad är det för fisk? Bagueses. Kallas för det. Va? Bagueses. Café de Paris sås, sa du. Si. Vad är det i den då? I såsen, den är själv köpt i affären. Min inspiration, det är ju de här matlagningsprogrammen. Gordon Ramsay är ju en favoritkock. Jag är helt redo till att ta ett nytt karriärsteg. Var du smaksatt kycklingar med när du steker den? Jag har köpt en helt vanlig kycklingkrydda. Vad är kycklingkrydda? Ja, egentligen så vet jag inte. Det står så på burken. De var inte rostade på något sätt? Nej, de var inte rostade. Tycker du det ser gott ut? Tycker nog att det ser gott ut, ja. Om jag ska vara riktigt ärlig så tycker jag det ser så jävla tråkigt ut så jag vill inte smaka på det ens. Nej, tack.